For many years, I think for 9 years, every morning I've written down one question for myself. And it has become a rather thick manuscript consisting solely of questions. Something happened this morning in Lipica, and I was seized by this unknown entity, inspiration, and wrote down several questions. And I'd like to read a few of those questions before reading an extract from what is in the book, and finishing also with a poem that is not in the book. Please allow me to dedicate these questions to Zevad, Tamás, and Gaspar. Does the wind have an inside? Is it possible to recollect the future? How do you know that? Where in the body does elation belong? Would you be willing to live only every other day if that would double the length of your life? How many angels are there to a kilo? What would you see if the sky had a keyhole? Whose key would it be? Who is the god of ambivalence? Is pain the only thing that travels faster than light? When do you have enough of everything you don't have? Does the wind have an outside? Ur upprorets tid, cirka 1967. Kaniner. Hörntänderna liknade ett rovdjurs. Ursprungligen var deras skådeplats ett hålrum på några kubikcentimeter. Länge fanns det bara en köttig välvning som ruvade över outtalade skatter, likt sagornas drake, förskansad bakom ett bålverk av mjölkfärgat tandben. Ville djuret roa eller luras kunde det svepa med spetsen över balustraden. Kände rädsla eller vrede drog det sig undan med tippen höjd och darrande. Men efter 5-6 år föll posteringarna och ersattes av en andra generation. Vaktbytet hade något förödmjukande över sig. Han insåg att de ursprungliga soldaterna inte stupat i strid. Kort förvandlades hålan till en skyddslös grotta, osäker på sin verkliga funktion. Så sköt det nya gardet upp. Ännu var det glest mellan leden, men på framträdande plats reste sig 4 hörnstoder med knoppar längst ut. Till utseendet påminde de om pålverken han gjorde om sommaren. Sittande vid stranden anlade han slott som han försåg med förskansningar genom att droppa våt sand ur näven. Det krävdes inte mycket fantasi för att förstå att de nya formationerna var av samma stalagmitiska ursprung. När han fick höra vad de kallades insåg han vad kaniner hade i munnen. Hörntänderna var så spetsiga att han utan vidare kunde bära föremål eller skada fiender med dem. Att de stundom sargade munhålans insida var bevis nog på att de inte förljög sin natur bara för att han någon gång inte befann sig i strid med omgivningen. Gapande framför spegeln såg han de 3 steg från mitten av varje käkhalva, likt heroer ur en tidigare era av evolutionen, närmare både gudar och djur än sina grannar. I ett fall, uppe till vänster, saknades den gadd som skilde hörn från framtand, vilket fick försvarslinjen att framstå som mindre kompakt än önskvärt. Ja, gav tänderna ett barnsligt drag. Som upprorsmakare visste han dock att kaninerna hade rottrådar som löpte upp i gomhimmeln och ned i hakans underjord. Med sådana anor skulle de inte ge vika. Halvt celesta, halvt ktoniska blev de tungans livgarde. Lista över ofrivilliga orter. Här följer en lista över platser på kroppen över vilka han inte rådde. Telegrafen. Vänster knä som darrade, fångat i själlös trans, vanligen under skolbänken. Dess mekaniska energi sände ut evigt samma signaler i ett irriterat universum. 2. Nollan. Varje gång han blev osäker växte området mellan ögonbrynen ihop och förvandlades till ovansidan av en nöt. En dag fick han höra att punkten som indiska kvinnor bar inte var något kasttecken utan en kosmetisk åtgärd. Då läraren berättade att beteckningen betydde 0 stärktes han i sin tro. Även föremålet för hans förbryllning var intig. 3. Små behållare fyllda med fågelkvitter. Tillfällena var få men alltid okontrollerbara. En grandios självuppoffring i böckerna slukade
oväntat kallt vatten, ett monster av mörker och luft under sängen, och håren reste sig på armar och ben. Med ens tycktes huden täckt av blodlösa myggbett. Han tog dem dock för vad de var, små behållare fyllda med fågelkvitter. Guds fingertoppar, groparna på kinderna, symmetriskt placerade ett par centimeter från näsan. Eftersom de endast blev synliga i samband med glädje eller ledsnad, ansträngning eller vrede, kände sig alltid förrådd av dem. Åter hade Gud tryckt pekfingrarna mot hans kinder till förmaning. Och 5. Molnet. Ett oväntat något som kunde skimra i mellangärdet och intygade att det inte bara fanns till innanför sitt hölje av hud. Övning ger färdighet. Till de känslolägen han lärde sig behärska så väl att han kunde framkalla deras naturliga följd hörde falska leenden, krokodiltårar, konstlad häpnad, av och till klädsam rodnad. Ibland överväldigades han till den grad av det frammanade att skapelsen tog över kontrollen och han blev sin egen gisslan. Lektion. I skolan fick han veta att en människa bestod av 2 kvadratmeter hud. Därefter såg han sig själv som yta. Tänkte horisont. Tänkte bottenlös. Tänkte också i varje berättelse kommer en punkt bortom vilken han inte kan blicka. Han hatade den. Han visste att den var nödvändig. Han tänkte sig den som en nave. Han flödar över. Inom honom fanns en villighet att ta det han älskade och krossade. När han höjde föremålet över huvudet såg han sig om med sammanbiten min. Kroppen darrade, skrattgroparna syntes. En evighet förgick. När han återställde ner det flödade han över av lättnad och vildhet. Flödade över av lättnad och vildhet. Yesterday we spoke together with the president of Slovenia about the rhythm of the heart and whether or not it had something to do with reading. Well, I thought of a poem, an older poem of mine, dedicated to the recorded female voice in Sweden announcing the time on the phone. When you call up this number 9510, you will hear the time being counted. And this female voice in Swedish is called Miss Clock. So here's a declaration of love for Miss Clock. Tiny psychic automaton, what makes my heart pound like a boiling egg? Is it your voice, your calm, your sense of measure, your tone? You're but a very small goddess, I know, cool and electric, with a frequency where a pulse would have felt at home. It would be easy to assume your breathing too is an illusion. No body, no bones, no body, the voice merely the placeholder for a passion. But we both know, my darling, the moment is nothing one seizes, but is seized by. And thus it is with love. Only one should never hesitate to speak from the heart. So allow me to speak from mine now that I have the chance. When you are in my ear, mild, mechanical muse, I am your prey. You don't believe me? Mime my heart, and you will see. But now I must hang up. So long, tiny electrical treasure. So long.